Hej du som går årskurs 9 eller första året på gymnasiet. Du kan söka feriepraktik i Karlskoga kommun. Vi erbjuder feriepraktikplatser till ungdomar som vill testa att arbeta med till exempel omsorg, städverksamhet, parkskötsel och vaktmästeri. Feriepraktik gäller även dig som vill arbeta med entreprenörskap och föreningars sommarverksamhet. De flesta arbetar i 3 veckor och ungefär 4 timmar varje dag. Du får en timlön på 68 kronor. För att komma in i arbetet får du handledning av personal på plats. De lär dig om arbetsplatsen och ser till att du får prova olika arbetsuppgifter. Från och med den 1 mars kan du logga in på ferieplatsen.se och läsa annonser för de olika arbetsplatserna. Din ansökan måste vara inlämnad senast den 31 mars. Under april får du besked om feriepraktikplats och glöm inte att du måste tacka ja eller nej till platsen. Mer information finns på karlskoga.se/feriepraktik. Där hittar du bland annat timrapporter, viktiga regler för minderårigas arbetsmiljö och blankett för att anmäla till vilket konto du vill få din lön utbetald. Vi hoppas att du ska få en bra feriepraktik i Karlskoga kommun och följ oss gärna på Facebook.